så att jag har gått vilse. Och... Vad fan har du gjort? Oj, förlåt. Det var... Mördare! Alltså, det var inte meningen. Jag råkade bara... Mördare! Ja, men kom igen, alltså, det var inte meningen. Och det var Myra. En Myra blev mördad av Albin! Nej, nej, men kom igen. Det var en Myra. Du borde skämmas! Rrr. Mördare. Alltså, det var bara en Myra. Måste ni göra så jävla stor grej av det här? Jag vill bara gå hem. När får jag gå hem?